Nu cyklar jag från stan till en sjö. Jag tänkte hoppa i och testa GoPro under vatten och lite sådär. Jävligt nervöst. Min telefon ska ju också, S10 ska ju också vara vattentät. Så att vi ska se. Kanske blir både första och sista grejen streamen med min utrustning här. Jag testar i alla fall. Och om det här nu bara avbryts och failar, så antingen är det för att jag går för långt från väskan där all jävla internet connection ligger och att avståndet kommer bli för långt, eller att allting dör på grund av att det inte klarar av vatten. Åh, fan. Okej. Nu ska jag bara se alla telefoner och kameror och allting här nu bara överlever detta. Vi får se om streamen avbryts eller inte på grund av avståndet. Ja, men kolla, jag har för fan vatten till navern. Det är svinkallt alltså. Skojar inte. Första doppet för i år då. Ja, vi kör väl. Fan. Ska testa att doppa telefonen. Alltså det här är nog jävligt. Det är att doppa allting i vattnet. Men jag tänker om den skiten pajar. Det är inte ett läge rent ekonomiskt i coronatider att grejerna pajar, vet. Okej, let's go. Okej, det var kallt. Oh. Men okej. Okay. Jag har ju faktiskt badat isvak i 25 minus. Så. Jag vet inte om det syns, men jag är på väg. Får vi se om det avbryts eller inte. Men som sagt. Ingen kallsupar. Nu kanske det blir för långt avstånd. Kommer nog streamer att avbrytas. Om ni inte redan har gjort det. Men vad fan, det ringer. Det ringer. Hallå, eller? Ja. Jag simmar just nu. Jag simmar. Va? Jag simmar i sjön. Jag vet inte om det streamas fortfarande.